för Uppsala län. Och jag ska alldeles strax ge micken till Jan Björklund, vår partiledare. Vi har nämligen haft nöjet idag och haft Jan på besök. Det är väldigt roligt tycker jag att få dela med mig av Uppsala till Jan. Jag träffar ju honom nästan varje dag i riksdagen, om inte annat på tisdagar när vi har gruppmöten. Men nu har även ni möjligheten att få träffa Jan, och tycker jag är väldigt roligt. Vi har idag haft en dag med två teman. Jan kommer att berätta lite mer om programmet och intrycken, men vi har alltså haft första temat var att besöka hos polisen. Diskussion om de satsningar på fler poliser som vi liberalerna gör i vår budget. Och det andra temat var under eftermiddagen träffade vi temat LSS och assistentersättning. Träffade vi ett antal både kunder och assistenter som jobbar just med assistentersättningen. Då ska jag ge Jan micken, men innan dess så hoppas jag på en varm applåd. Välkommen till Uppsala. Tack så mycket. Jag tror det är en målkonflikt här mellan att å ena sidan alla ska höra bra och å andra sidan att inte hela Uppsala behöver störas av vårt möte här. Men jag tror nu så tror jag det funkar här lagom i den avvägningen. Hörrni, jag har för att återkoppla till det idag så har vi alltså varit och besökt ett antal verksamheter på eftermiddagen som arbetar med funktionshindrade. LSS kallas det ju, det är ett byråkratspråk, men det är ju i verkligheten handlar det ju om att personer med omfattande funktionshinder i Sverige får sedan 20 år tillbaka hjälp med personliga assistenter. Alltså, och det var ju en reform som vårt parti, Folkpartiet Liberalerna, drev igenom i början på 90-talet. Det var min företrädare Bengt Westerberg som då var socialminister som drev igenom detta. Och det är klart att det har inneburit en revolution för dessa människor. För funktionshinder har ju alltid funnits, men personer med funktionshinder förr, i alla fall om de var omfattande, då hänvisar man till att man stängde in dem på institutioner och vårdhem i Sverige förr i tiden. Barn som hade omfattande funktionshinder togs i praktiken ifrån sina föräldrar och sattes på vårdhem, och där levde de resten av livet så att säga. Ett oerhört torftigt liv många gånger naturligtvis, och det var en stor frihetsreform för dessa människor att då kunna få, ja, barnen får bo kvar hos sina föräldrar, vuxna kan bo i egna lägenheter, göra vissa, ja, jobb i den mån man kan, och så har man hjälp av assistenter istället. Det här är ju en, då är det så att såklart så är det så att detta är en ganska dyr reform för samhället, kostnadskrävande. Och då har regeringen nu bestämt sig för att det ska sparas i den här reformen, och det skapar nu en väldigt stor oro. Regeringen har gett order till Försäkringskassan att skära ner i hjälpen, reducera antalet assistanstimmar som det heter. Och det leder sannolikt till då att många människor inte kommer att få den hjälp de behöver, och i många fall så kan det vara rena katastrofer som inträffar med kring personers livsöden. Så det här är något som vi nu från Liberalerna i riksdagen och på olika sätt nu uppmärksammar och försöker stoppa detta och ber regeringen att backa från den här instruktionen till Försäkringskassan. De personer som har de här behoven måste få dem tillgodosedda. Det är mycket, mycket viktigare än alla de här bidragen och subventionerna som regeringen nu gör i budgeten för att tillgodose LOs olika önskemål. Hörrni, på förmiddagen så var vi då och besökte Gottsunda här. Det var Maria Weimer, Mohammed Hassan och jag med våra medarbetare som var där. Och det är klart, Gottsunda ringar in något av de utmaningar som Sverige står inför under kommande år. Det finns ett Gottsunda i varje svensk stad kan man säga, va? Det är, och jag tror nästan att varenda politiskt samtal jag har med människor, antingen som jag känner privat eller offentligt eller jag är ute på möten och så är den frågan som idag dominerar. Den fråga som idag dominerar den politiska diskussionen, det handlar om invandring, det handlar om migration, det handlar om integration. Den typen av frågor dominerar helt. Den pizzan såg god ut, Leif. Ja. Nej, men det dominerar helt de här frågorna, och
Det gör också, tror jag, vi måste förstå att som ett politiskt parti som ska vara relevant så måste vi också ge svar på de frågor som människor ställer i de här frågorna. Och det kommer att dominera nu och frågorna kommer att dominera också fram till valet 2018. Det är ingen tvekan om det. Och människor känner sig sökande för svar på hur ska vi lösa de här olika utmaningarna och problemen som uppstår. Det finns ett problem, tycker jag, i den här debatten. Och det är att debatten blir så otroligt extremt polariserad. Det tror jag har att göra med, det är en internationell trend. Vi ser en väldig polarisering av den politiska diskussionen som i sig är väldigt bekymmersam. Det är extremerna som håller på att ta över debatten. Vi ser, Donald Trump i USA är en exponent för detta. Att britterna lämna EU på grund av invandringsproblematik är en annan exponent för detta. Vi har i nästan land efter land i Västeuropa så har vi partier och rörelser som växer kraftigt därför att de är rädda och oroliga för och är i invandring. Och sen har vi å andra sidan så har vi då en vänster, det kan man kalla det en slags högerextremism som är på väg framåt. I Sverige har vi Sverigedemokraterna. Men vi har också partier på vänsterkanten som är starkt på väg framåt. I Sydeuropa så håller de socialdemokratiska partierna på att slås ut av kommunistpartier som är på väg kraftigt framåt. Tony Blairs Labourparti leds idag av en kommunist. Det är en helt otrolig utveckling som har skett i Storbritannien. Och i Sverige så har Vänsterpartiet, nästa år så fyller Vänsterpartiet 100 år. De grundades för ryska revolutionen. Det var, de fyller 100 år nästa år, men de har aldrig under sin livstid haft så mycket inflytande över svensk politik som de har nu. Vi har alltså en dragning åt det högerextrema och åt det vänsterextrema. Det finns i USA, det finns i Västeuropa och det finns i Sverige. Och den politiska mitten, de anständiga partierna som bygger samhällen, och då räknar jag in i vid mening här Socialdemokrater, Alliansen och så, de partierna och motsvarande partier i andra länder försvagas i gengäld. Detta är väldigt farlig utveckling, skulle jag säga, för våra samhällen. Därför att det kommer att leda ytterst, om utvecklingen inte stoppas, att våra samhällen slits isär. Det blir ett fruktansvärt polarisering. Och vi märker det där, till exempel ni som följer debatten eller följer flödet på sociala medier. Där är debattnivån blir ju närmast hatisk ibland. Och tonen och tillmälena som riktas mot varandra och sådär. Det är en, så att säga, om den här utvecklingen fortsätter så är jag väldigt orolig för hur vår demokrati och hur vårt samhälle ska utvecklas. Vi måste kunna klara, även om vi har olika uppfattningar om olika frågor, så måste ett samhälle klara av att hålla ihop. Men det här hotar att slita isär våra samhällen. Vad är det som driver den här utvecklingen? Vad är det som driver polarisering? Jo, jag skulle säga att det är ett par kriser internationellt som har inträffat samtidigt. Det första är att vi har en mycket, mycket djup ekonomisk kris som vi nu har haft sedan 2008 i Sverige. Det är en kris, en lågkonjunktur som har lett till en massiv utslagning av jobb i västvärlden. Sverige har klarat sig lite bättre än de flesta andra länder på grund av alliansen satt vid regeringsmakten och förde en mycket, mycket stram och ansvarsfull ekonomisk politik. Men i stora delar av västvärlden så har den ekonomiska lågkonjunkturen slagit stenhårt. Och det är den djupaste och längsta lågkonjunkturen sedan 30-talets början. Och får jag då påminna om vad den lågkonjunkturen ledde till? Jo, den ledde ju till att demokratierna gick under i Europa. Det har det inte gjort nu, men alltså det är egentligen samma mekanismer, samma drivkraft som sätts igång. Många människor tappar tron på samhället när samhället inte levererar jobb och ekonomisk utveckling. Och så vänder sig människor till det extrema. Så den ekonomiska krisen är det ena som driver detta. Det andra, skulle jag säga, är att vi ser ett totalt sammanbrott i Mellanöstern. Det som heter arabisk vår har verkligen gått över i vinter. Och det är snart svårt att finna de arabiska länder där man inte håller på att slå ihjäl varandra. Och det är olika grupper, olika falanger, olika delar av islam, olika extrema grupper. Och tydligast är det ju i Syrien och Irak, såklart, men det är på flera andra håll också. Detta leder till två saker som påverkar oss i väldigt hög utsträckning. Det ena är att det leder till en omfattande flyktingvåg. Och det vet vi alla vad
det lever vi i hela tiden. Och det andra är att det leder till terroristhot. Och båda detta, flyktingvågen och terroristhoten, har att göra med sammanbrotten i Mellanöstern. Och när detta inträffar samtidigt, den djupaste lågkonjunkturen på 80 år och samtidigt detta sammanbrott i Mellanöstern, så skapar det en väldig oro hos många människor. Och det kan då de här extrema krafterna, aktörerna, utnyttja i samhällsdebatten för att piska upp en stämning där man minskar tilltron till våra samhällen. Och så blir det Donald Trump och man ska gå ur EU och Syriza i Grekland. Alltså det extrema krafter är på frammarsch. Hur ska vi då möta det? Och då ska man säga att både de här högerextrema och de vänsterextrema, de har en sak gemensamt. De avskyr liberalismen. Det är det som de enas kring. De gillar inte våra öppna samhällen. De gillar inte vår marknadsekonomi och syn på fri företagsamhet på vänstersidan. De gillar inte de fria, öppna, pluralistiska samhällen på den högerextrema sidan som vi liberaler står för. Då är frågan bara, hur möter man detta? Hur möter man detta? Och jag menar, det kommer inte att hjälpa att stå bara och skälla på dem att de är nazister eller kommunister. Det hjälper inte. Det kan vi göra, men det hjälper inte. Utan det som hjälper, menar jag, kommer att vara att vi löser många flera av de samhällsutmaningar som detta drivs av. Vi kommer att behöva både migration och integration i en sån fråga. Det europeiska samarbetet, terroristhot och så vidare. Vi måste föra en politik som återigen skapar större trygghet på de här områdena. Och då är jag återigen, så ska jag säga, den svenska debatten kring invandring blir för polariserad. Och vi som står för en mer nyanserad uppfattning har duckat för länge och det kan vi inte längre göra. För jag ska säga, den här debatten kring migrationen, det är på något sätt som att det bara tillåts två uppfattningar. Det ena är, och på ena sidan står de som vill stänga igen Sverige. Sverigedemokraterna. Och faktiskt tyvärr numera också Moderaterna har ett tonläge där de kallar det för flyktingpaus, säger de. I verkligheten betyder det ju att inga ska få komma in, och sen hur lång pausen blir det vet man ju inte. Men främst SD, men även Moderaterna faktiskt. Sen har vi på andra sidan i debatten partier som låter som om Sverige skulle ensamt kunna ha fri invandring, vilket naturligtvis är helt orealistiskt. Och då är det så att den ena sidan i debatten, om man då försöker föra fram en mer nyanserad uppfattning, som jag tycker vi ska stå för, då beskylls man ju av ena sidan för att vara närmast naiv och man vill förstöra Sverige därför vi ska ta emot flyktingar. Och av andra sidan beskylls man ju närmast för att vara rasist om vi inte tar emot alla som kommer. Och det debattklimatet blir alldeles för polariserat. Men verkligheten är inte så svart eller vit. Jag menar att en socialliberal flyktingpolitik, den förenar humanism med realism. Sverige ska ta emot flyktingar, vi ska hjälpa till, vi ska dra vårt strå till stacken. Men Sverige kan inte ensamt lösa Mellanösterns problem. Och det var vi förra hösten, var vi i en situation när det kom 10 000 flyktingar i veckan. Och jag menar att det då var rätt. Att med de åtstramningar Sverige gjorde, det går inte i längden. 10 000 i veckan, det är en halv miljon på ett år. Det går inte om vi också har ambitioner att ha en socialliberal välfärdsstat i Sverige. Sverige har ingenting att skämmas för. Vi har tagit emot fler flyktingar än något annat land, Tyskland undantaget. Och om vi jämför med hur många vi redan bor här, så att säga, så har vi tagit emot överlägset mest i Europa. Men Sverige kan inte ensamt ta emot alla som kommer till Europa. Det är inte möjligt. Och därför så menar jag att det var rätt att göra de åtstramningar som gjordes. Men på något sätt så slår pendeln så stort. Ena året så ska vi öppna våra hjärtan och alla ska få komma hit, och nästa året så ska vi stänga helt. Det måste ju kunna finnas ett mellanläge som kan vara lite mer långsiktigt. Att vi ska ta emot och hjälpa till, men det finns också naturligtvis någon slags gräns för vad vi kan göra. Och det menar jag är den politiken som jag tror att vi ska gå fram med. Humanism och realism, det är en kombination. Och tänk att jag tror att de allra flesta människor i Sverige skulle vilja se den linjen förverkligad. Det är så de flesta människor tänker. Vi ska hjälpa till, men vi måste också ställa krav på andra att de hjälper till. Men sen handlar det då mycket om, och det var det jag besökte i Gottsunda idag. När människor väl kommer hit till Sverige, vad gör vi då? Och då handlar det om integration.
Och vad är då integration för något? Vad är det? Och då ska jag säga så här. Jag tror att om vi ställer frågan här inne till var och en, vad är integration, så kommer svaren att vara lika många som vi är här. Va? För det finns väldigt olika synsätt på det. Jag tänkte berätta vad jag tror är det viktiga. Och då ska jag säga så här. Jag vet inte om ni såg, jag såg i söndags kväll såg jag ett tv-program. Jag satt och slötittade lite. Ni kanske har sett det. Det är svenska amerikaner som bor i USA som kommer tillbaka till Sverige därför att deras mormors mormor invandrade eller utvandrade från Sverige en gång på 1800-talet. Och så kommer de tillbaka och ska söka sina rötter. Och då tänker jag så här. Jag kan bli alldeles stolt. Jag kan bli så stolt så jag blir rörd när de berättar om hur de 6 generationer efter att Karl Oskar och Kristina flyttade så att säga till USA, 6 generationer efteråt, så dansar de fortfarande små grodorna runt midsommarstången. De vet inte vad orden betyder, men de har lärt sig orden av sin mormor och de sjunger dem varje år. Jag kan bli alldeles rörd när jag tänker på det. Men på samma sätt så är det naturligtvis att människor som kommer till Sverige, de vill bevara sina traditioner. Och det är inget konstigt. Och då måste vi fundera på, men okej, man får sjunga, för jag kräver, integration för mig är inte att alla sjunger små grodorna. Det är inte centralt. Däremot så finns det vissa saker som är centrala och där vi måste ställa krav. Synen på jämställdhet nu kan vara. Och att fundera igenom detta, vad är det vi ska kräva och vad är det vi inte kräver i integrationen? Det är en viktig uppgift. Jag skulle säga, vi i Sverige har inte funderat över den frågan. För vi har inte ställts inför den typen av utmaningar som vi gör nu. Det har vi inte gjort någonsin, tror jag. Jag skulle säga att integrationen sönderfaller i 4 delar nu, tror jag. Viktiga områden där vi behöver agera och ge svar. Och det första, det handlar om jobb. Den som inte har ett jobb, den lever på bidrag. Och den som lever på bidrag kommer inte att kunna gå till banken och ta ett banklån för att köpa ett hus. De kommer inte ens att kunna hyra en hyresrätt hos en privat hyresvärd. För de hyr inte ut till de som lever på bidrag. De enda som hyr ut till de som lever på bidrag, det är de kommunala bostadsföretagen. Och därför får vi i områden som Gottsunda, i Rinkeby, i område efter område, får vi en enorm koncentration av personer som lever på bidrag. Därför att de kan inte bo någon annanstans. De kommunala bostadsföretagen. Därför är nyckeln för att bryta segregationen, det är jobb och egen lön och egen försörjning. För då kan man köpa bostad och flytta och vi får en helt annan integration i boendet. Och det tycker ju alla. Hur får man då? Jo, det handlar ju om att Sverige har då gjort ett antal ganska stora fel här. Vi har avskaffat mycket av det som vi skulle kunna kalla för enkla, lågkvalificerade jobb. I jämlikhetens namn så har de jobben avskaffats i Sverige. Det har LO och Socialdemokraterna drivit fram. Det krävs, Sverige är det landet i Europa där det minst andel jobb på arbetsmarknaden, att man klarar av det med bara grundskoleutbildning. Det krävs en studentexamen i Sverige för nästan alla jobb. Och då kommer det nu, hälften av dem som nu kommer från Syrien har inte ens gått färdigt grundskolan. Och hur ska de då kunna få jobb om den typen av jobb inte finns? Och de kan dessutom inte svenska. Så vi måste bita i det sura äpplet. Vi måste återskapa en del av de lite mer lågkvalificerade jobb som människor med låg utbildningsnivå kan ta i Sverige. Och då kommer det krävas också att vi accepterar att lönen är något lägre. Men det är bättre att ha ett jobb med en lön än att leva livslångt i utanförskap och socialbidrag. Det andra handlar om skolan, om jobben är det första. Då är det så här att de som kommer hit, de barn som kommer hit när de är 6-7 år, de klarar sig nästan alltid. De klarar grundskolan. De når grundskolans mål när de är 16. Ungefär på lika lång tid. Så alltså de lika hög grad som de som är födda här från början gör. De klarar sig. Problematiken ligger ju att när det kommer en familj hit i Sverige, då har de ju också med sig tonåringar såklart. Och då den som är 14 år gammal och kommer i Sverige sätts in i årskurs 7. Och så ska de i årskurs 9 ha uppnått svenska läroplanens mål. Då funkar det inte. De kan inte svenska. Många av dem har en mycket rudimentär skolgång. Flickor från Afghanistan har inte ens gått i skolan överhuvudtaget. Och så ska de ha uppnått eller målet för gymnasiet när de är 16. Det går inte. Och här ska vi lösa, och då, vi måste erkänna det. Den svenska skolan är ju konstruerad för
att man är född här ungefär. Det är så det är konstruerat. Men vi löser inte de här problemen idag. Och vi kommer att behöva skapa mera tid. Vi säger från Liberalerna nu, var beredda att förlänga skolplikten och grundskolan för de här som kommer i tonåren. Något år, ytterligare något år, och ytterst så skulle man kunna förlänga den ända upp till 20-årsåldern för de som kommer när de är 15 och inte har gått i skolan. Förläng skolplikt. Och det funkar inte det här sosse-idén att alla som går på gymnasiet ska tvingas läsa in universitetskompetens. Vi måste inse att kommer det hit ungdomar med svag utbildning så måste vi kunna ha yrkesutbildningar som leder ut i jobb och inte bara kräva att alla ska bli universitetsbehöriga och så slås de ut istället, de här ungdomarna. Det fanns tvååriga yrkeslinjer på gymnasiet. De avskaffades av Göran Persson på 90-talet. Men de skulle behöva återskapas igen som leder ut till lite enklare jobb och där man inte har lika mycket fokus på akademiska ämnen. Jobb och skola. Det tredje området. Och då är det svårt, för när det gäller jobben och skolan så vet vi ungefär vad vi ska göra. Men den tredje utmaningen är mycket besvärligare. Men den handlar om värderingar. Och inte minst jämställdhet mellan kvinnor och män. Det är snart 100 år sedan som Liberalerna drev igenom allmän och lika rösträtt i Sverige för både kvinnor och män. Snart 100 år sedan. Och då var det så här. Rösträtt för kvinnor, det var ju inte bara att kvinnor skulle få stoppa en valsedel i ett kuvert. Det var ju det man beslutade om. Men det var ju en symbol för någonting mycket mer. Nämligen att kvinnan är inte längre underordnad mannen. Kvinnan och mannen är jämställda när det gäller att fatta beslut och ta ansvar. Kvinnor fick ju inte själva öppna ett bankkonto förr i tiden heller, va? Utan det var ju ett antal sådana beslut där man jämställde kvinnor och män. Och sen har vi i Sverige haft 100 års jämställdhetskamp. Flickorna fick gå in på gymnasierna 1928. Vi hade utbyggnad av barnomsorg, sambeskattning och så vidare och så vidare. Vi har haft 100 års arbete för jämställdhet och idag är vi ett av världens mest jämställda länder. Och då kommer det en mycket stor grupp människor till Sverige nu som inte har haft de här 100 åren av jämställdhetskamp, utan där man egentligen på många sätt har värderingar i de länderna som påminner om hur det var här för 100 år sedan. Där mannen är överordnad kvinnan, där det är männen som bestämmer vem kvinnorna får träffa, vilka pojkar får de här unga flickorna träffa. Och träffar man fel pojkar så kan sanktionen bli väldigt, väldigt hård inom familjen och inom släkten. Vem man får gifta sig med, hur man ska vara klädd. Jag var i Hedemora för ett par veckor sedan. En 21-årig kvinna som heter Vala, hon är dessutom medlem i Liberalerna. Hon kommer från Syrien. Att hon är medlem i Liberalerna spelar i sammanhanget ingen roll, men hon kommer från Syrien. Hon klädde sig västerländskt som vilka tjejer som helst. Hon hade jeans och någon tröja och sådär. Och blev misshandlad i Hedemora av ett gäng religiösa moralpoliser från sitt hemland. Därför att hon klädde sig på det sättet. De krävde att hon skulle klä sig traditionellt muslimskt. Vala var modig för hon trotsade dem och klädde sig ändå som hon ville. Och hon var ännu modigare för hon polisanmälde den där grabben för misshandel. Nu ska ni nu fundera på det svenska samhällets reaktion. Hur Sverige fungerar när detta händer. En ung kvinna, 21 år, vill klä sig i jeans och tröja. Blir misshandlad av några som kräver att hon ska klä sig i slöja. Polisanmäls. Det som händer nu är att flickan bor numera i skyddat boende. Grabben går runt i Hedemora tillsammans med sina kompisar och fortsätter terrorisera andra flickor. Straffet för detta är maximalt dagsböter, men för den som lever på socialbidrag så betyder dagsböter ingenting. Dessutom har polisen skrivit av fallet, för man tycker det är för obetydligt i brottsfloden som kommer. Det svenska samhället ser alltså till att den här flickan får nu gömma sig under lång tid framåt på annan ort. Grabben som misshandlade henne går lös. Jag menar att det är en helt oacceptabel reaktion från Sveriges sida som vi visar när vi gör så här. Självklart så är det så att den här flickan, kvinnan, ska få klä sig som hon vill och kunna gå i Hedemora. Det är grabben som ska låsas in istället, inte hon. Och här har vi uppenbart så att när det gäller den svenska lagstiftningen och inställningen till detta så är det alldeles idag för ogenomtänkt. Det, och du kan säga att,
att klappa till någon, det är alltså misshandel, att slå någon, det är ju alltid allvarligt. Men man måste förstå en skillnad. Det är en skillnad mellan när jag och två grabbar slogs utanför korvkiosken i Skene när vi var 16 år på kvällen och så. Och det var misshandel, kunde, ja, det, jag, var inte, jag slog inte, jag bara, ja, det var ett fiktivt exempel. Men jag vill inte ringa journalister. Men det är klart att man måste förstå det, att för Vala så är det här inte en person, det är ett nätverk av personer i Hedemora som nu kommer, om hon återvänder dit så är hon dödshotad. Det är det hon är. Och samhället reagerar på det sättet att hon får försvinna därifrån och de andra går kvar. Vi måste skärpa när det gäller lagstiftning. Det handlar både om straffsatser och jag skulle säga det handlar också om hur vi ser på hur människor kommer hit. Om man kommer hit och begår den och påyrkar det svenska samhällets skydd som flykting och sen beter sig på det sättet, då anser jag att ordet utvisning bör förekomma i sammanhanget. Det är inte, alltså det, vi har utvisning i lagstiftningen, men det används otroligt sällan. Men om man kommer hit och tror att vi ska bygga upp en religiös moralpolis här, då säger vi nej, det är inte acceptabelt. Det fjärde området, och det var det jag var ute i Gottsunda idag. Det handlar mycket om tryggheten och rättssamhället. Det som hände där ute i somras var ju nämligen, som ni känner till, många av er i varje fall, att det var en brand i en lägenhet, var det väl. Det var en man som omkom i den branden. Det är tragiskt i sig. Men det som försvårar detta var ju att brandbilen kom ju inte fram. Därför att det stod unga grabbar från området och kastade sten på brandbilen. Och jag hade med mig polisledningen i Uppsala där uppe i Gottsunda idag. Då säger de att för att brandbilar ska kunna gå in där så krävs det 4 polisbilar som säkrar upp först. Och om de då är någon annanstans, så kommer, det är ungefär alla som är på rull i Uppsala vid en viss given tidpunkt. Om de då ska hinna dit först och säger de är i andra änden av kommunen, ja då tar det en stund innan ingreppet kan ske. De jobbar inte så varje gång, men den här situationen är inte hållbar. Och även här så är det då så att, då säger jag så här, det svenska samhällets reaktion på det som sker är fullständigt otillräcklig. De här grabbarna, om man tar dem, och det har polisen gjort, jag pratade med polisen i Malmö nyss, de tog ett antal 19-20-åringar som kastade sten på ambulans. Och då händer samma sak. Kasta sten, det är inte belagt med några tyngre straff i Sverige. De får några dagsbot och så fortsätter de, och de skrattar åt det för de har socialbidrag så de är helt okänsliga för det. Och i regel hinner inte polisen dit, de försvinner, och polisen vet inte knappt vilka det är. Alltså det, den polisiära närvaron och den polisiära så att säga, närheten i de här områdena är ju en garant för trygghet. Då säger en del nu, kritiker säger så här, jaha ni ska vara tuff, ni ska straffa invandrare nu. Det är ju precis tvärtom, offren för detta är ju invandrarna som bor ute i Gottsunda som inte kan påräkna, när de ringer 112 så vet ju inte de om ambulansen kommer fram. Det är klart att samhället inte kan acceptera att människor står och kastar sten på ambulans och brandbilar när de ska rycka ut. Även här kommer vi att behöva tänka om. Och den här typen av beteenden kommer vi att behöva gå fram med från samhället med ganska stor stränghet skulle jag säga. För det är inte acceptabelt. Jag pekar nu på 4 utmaningar när det gäller integrationen. Jobben skulle jag säga, det är det allra mest centrala för att åstadkomma ökad integration. En skola där alla lär sig mer svenska och får mer tid på sig. Jobben och skolan, 2 mycket viktiga för att åstadkomma ökad integration. Men sen handlar det om detta som är svårare. Och det vi inte har pratat så mycket om, men som vi måste våga prata om. Och det är de värderingar som kommer hit med människor som har vuxit upp i en helt annan kultur med en helt annan historik. Och det är ju inte de här människornas, det går inte att säga att det är deras fel. De har fostrats upp på ett annat sätt. Men de kommer hit med värderingar som vi måste säga att vi kräver inte att alla dansar små grodorna, men vi kräver att kvinnor och män ska vara jämställda. Det är det vi kräver. Och det måste både lagstiftningen och politiken vara väldigt, väldigt tydlig framöver. Hörrni, det här som jag har talat om nu, både LSS, handikappreform, assistansreform, men också detta med integrationen nu, jobb, skolan, jämställdhet. Det handlar, alla de här olika sakerna, handlar ytterst om att öka enskilda människors frihet. Funktionshindrades frihet,
kvinnors frihet. Invandrare som kommer till Sverige ska kunna stå på egna ben och egen försörjning. Ungdomar ska få goda kunskaper att gå ut i det svenska samhället. Det handlar om att öka människors frihet. Och tänk att det är precis det som är liberalism, att öka människors frihet. Och jag tror i själva verket att svaret på det här just nu, att de extrema krafterna växer med Donald Trump och UKIP och Jonas Sjöstedt och allt vad det är, både höger och vänster. Svaret på detta är faktiskt mer av liberalism på de här områdena. Mer av liberalism i integrationspolitiken och skolpolitiken och på område efter område. Och vi ska våga ta den debatten, vi ska ta den matchen. Extremerna får inte vinna detta. Tack ska ni ha. Då lånar jag den här då. Och så tänkte jag se om det är någon som vill ställa någon fråga till Jan. Jag ser att mamma vill. Vi börjar där. Ah, jag går emellan helt enkelt. Hej, jag heter Marmar. Jag kommer från Iran. Tack för, jag är väldigt berörd nu att sitta här med en partiledare, för att jag längtade efter demokrati i mitt land. Så tack alla. jag ska bara säga en sak om Syrien. De är inte under grundläggande. De är många högutbildade som är läkare, ingenjör, lärare. Högutbildade som sitter i flyktingboende. Allt du sa om integration var perfekt, som alltid. Men en sak jag ska fråga. Alla, jag vet flyktingproblem är viktigt i Sverige och i hela Europa. Men migration i Sverige är inte bara om flyktingar. Det är två andra invandrare, invandring. Studenter och arbetskraftinvandrare, som jag är båda. Jag var båda. Och jag är lite besviken om politiker i Sverige som tänker inte på arbetsinvandrare alls. Så många vill, arbetsinvandrare är inte politiskt aktivist eller någonting, men de också ville komma på ett bättre land. Och de, i början de började att jobba här, och det finns inte så mycket möjlighet. Jag vill veta hur liberalerna tänker att ha en reform för den här arbetsinvandrare. Eller? Tack så mycket. Ja, syrierna bara för att börja där. Det är ju riktigt att det också kommer läkare och det högutbildade. Det är dock så, och då skulle jag säga att mycket av debatten har handlat om de högutbildade. Och det är dessutom så att regeringens åtgärd, de snackar om snabbspår för läkare och sådär. Det är jättebra. Då ska bara, jag tror ändå att vi måste förstå det, att de högutbildade kommer ändå inte vara det stora problemet. För det tar för lång tid för en läkare att få gå in och börja jobba i sjukhus, det håller jag med om. Men gå in på ett sjukhus i Sverige så kommer man att se att ganska många är utrikesfödda, de som jobbar där. Så att det är, utan problemet kommer att vara att det är mer än hälften som är mycket lågutbildade. Så det finns både och, men det är en mycket stor grupp som är väldigt lågutbildade, och det är där utmaningen är för oss. Du har rätt om det här med arbetskraftsinvandrare och studenter, och att det inte talas så mycket om det beror väl lite grann på att hälsan stiger still, så att säga. De problem vi ser med flyktinginvandring och integrationen ser vi ju inte alls på samma sätt. När det gäller tvärtom så är det ju så att många branscher skriker ju efter duktiga och högutbildade arbetskraftsinvandrare. Jag är själv uppvuxen i en liten samhälle i Västergötland där textilindustrin dominerade, och då var det var ju inte högutbildad arbetskraft, men jag minns bara under den tid jag gick i grundskolan så cirkulerade ju finska och jugoslaviska, som det hette då, elever, därför att deras föräldrar var jobba i industrin, och de kom ju hit för att de redan hade ett jobb, och så åkte de tillbaka och så att, och i mera högutbildade jobb, ingenjörer, forskare, så behöver vi ju verkligen hur mycket som helst. Här finns ju en väldig misstänksamhet då
inte minst från LO och Socialdemokraterna när det gäller arbetskraftsinvandring, för de ser hela, kolla, de kommer hit och tar våra jobb, tänker man liksom, va. Så det är ju vi som har drivit på för att öka denna invandring och förbättra villkoren, och det ska vi såklart fortsätta att göra. Men att du inte hör så mycket om det i debatten beror naturligtvis på att det finns inga större problem med detta, det är massor med möjligheter. Debatten handlar ofta om där problemen finns. Ska se. Nej, jo, nu har vi kanske fått ordning på den här då. Här har vi en fråga till. Ja. Tack så mycket. Jag skulle vilja fråga, du pratar om en flyktingpolitik som båda är realistisk och humanistisk. Och det är någonting jag instämmer jättemycket i. Min fråga rör egentligen den här situationen som vi har haft innan flyktingstoppet, med att vi har alla som kommer till Sverige får asyl, vilket egentligen är jättebra. Tack. Men sen för att få asylen så var man tvungen att gå igenom liksom den här hinderbanan över Medelhavet och genom med liksom människor som dör på väg, blir mördade, blir våldtagna och blir utsatta för mängder av övergrepp för att kunna söka den här asylen som vi ville ge. Och jag funderar på efter den här flyktingpausen som vi har nu. Och hur liberalerna egentligen ser på möjligheten att människor ska kunna söka asyl i sina hemländer mot svenska ambassader eller i närområdet, så vi slipper liksom bidra till den organiserade brottsligheten, att de ska kunna bidra hålla på med trafficking och dylikt mot de här redan utsatta människorna. Tack så mycket. Ja, det är otroligt svåra frågor. Det är, alltså, du har av de som tar sig till Europa från över Medelhavet på olika sätt eller på andra sätt, så är ju många som har asylskäl, men det är också väldigt många som inte har asylskäl. Och i synnerhet när man kommer från Libyen upp, så är det många som kommer från Afrika, därför att det finns större möjligheter att tjäna pengar i Europa än vad det gör i Afrika. Det är det enkla, det är en ekonomisk flyktingstad. Och det är ju inte då, man kan verkligen förstå unga människor som vill söka sig en bättre framtid, men det är inte asylskäl. Sen har vi samtidigt å andra sidan de som framförallt nu kommer från krigen, och det är ju Syrien och Irak framförallt, som har asylskäl. Och de kommer ofta via Turkiet och så. Så att det är ju där det har stoppats till nu. Därför att, och det är ju mycket för att Europas länder då, det är ju inte Sverige, utan det är ju många länder som säger vi vill inte ha några överhuvudtaget. Och så har man då fått göra den här lösningen med Turkiet just nu. Det är klart det allra viktigaste för de människor som flyr kriget är att de får en trygg miljö och tak över huvudet. Och Europa hjälper ju till otroligt mycket nu med pengar och resurser in i de här flyktinglägren som nu byggs upp i Turkiet. Men vi är ju för, alltså från vår sida så är vi för att Europa ska gemensamt ha en mycket mer så att säga, humanistisk politik. Det är bara det att om resten av Europa inte vill det, så klarar Sverige inte ensamt av att föra den politiken. Det pågår just nu ett stort arbete inom Europaparlamentet. Cecilia Wikström, som ju är vår gemensamma liberala representant i Europaparlamentet, leder ett arbete inom parlamentet för att nu ta fram en gemensam europeisk asylpolitik. Jag tror det kan lyckas till en viss del. Det kommer att betyda att vi blir överens i Europa om hur, vilka som ska få komma hit och inte, och vilka spelregler som då ska gälla. Men man måste då förstå att ska vi bli överens, så kommer det inte kunna bli om den otroligt ambitiösa flyktingpolitik som Sverige hade förut. För det kommer ingen annan att vilja ha. Utan det kommer att bli en något strängare syn än Sverige hade förut. Men vinsten med detta är ändå att andra länder som har varit helt stängda öppnar upp. Så totalt sett så blir det mer humant, menar jag. Så det tycker jag är... Du frågar, hur ser Liberalerna på framtiden? Ja, vi måste lösa detta på europeisk nivå. Vi har skapat denna europeiska union för att den ska lösa gemensamma problem. Och detta är verkligen en gemensam utmaning för Europa. Hej. Om vi kan återigen till integrationen fråga. Jag själv också kommer från Syrien för 2 år sedan. Jag är tandläkare, man kan säga att jag är högutbildad, men jag bemöter mycket svårighet att komma in i arbetsmarknaden. Så du sagt att det finns ett projekt som heter Snabbspår. Okej, det finns en snabbspår, men det finns ingen betydliga steg man kan börja med. Till exempel i Uppsala, i Arbetsförmedling, de sa att vi har inga tillräckliga resurser att stödja den här projekten. Eller att göra några kurser för läkare, tandläkare, att
att känna till hur systemet eller regler i Sverige funkar. Så jag tror det finns mycket rutin i Sverige som kan göra svårighet för högutbildade personer också. Så om jag ska vänta 2 år till, jag ska tappa min motiv till att göra något bra, eller jag ska min händerna bli ställnad och jag ska glömma min yrke. Så om det finns något snabbare, eller om det finns något liksom Tyskland, jag har många kompisar där i Tyskland, de har en mycket bra rutin, de kommer in i arbetsmarknaden snabbare. Och språket inte är ett stort krav i Tyskland, man kan börja med engelska och samtidigt plugga svenska eller göra praktik, så finns många idéer. Men jag vet inte varför i Sverige så här. Byråkrati. Tack. Ja, nej, jag kan göra det kort. Jag håller helt med dig. Det är för krångligt och det tar snabbspår. Det är ju snigelspår. Det är vad regeringen kallar det för, snabbspår. Det går alldeles för långsamt. Så det måste gå och ske. Det är väl rimligt på något sätt att den som kommer till Sverige och säger jag har en läkarutbildning, så måste på något sätt det kontrolleras och verifieras innan man sticker en operationskniv i händerna på personen, så att säga. Så det är väl en rimlig kontroll. Men varför det ska behöva ta flera år, det fattar inte jag heller. Så jag håller helt med dig. Hej, Björklund. Nick heter jag. Medlem här. Jag tänkte på det här med arbetsinvandring och invandring själv generellt. Jag är själv invandrare, även om jag har svensk pass är jag invandrare. Jag kommer från Ryssland, mina föräldrar, min pappa är arbetskraftsinvandring, mamma kom med, jag kom med. Och vi har bott över i många ställen i Europa. Pappa hade redan arbete när vi flyttade, mamma fick ju fixa arbete när hon var där. Italien tog 1 månad. England tog 2 veckor. Hemma i Ryssland tog det 3 veckor. I Sverige tog det 8 år. Tycker du inte att vi har en arbetsmarknad som stänger ut personer och också en arbetsmarknad som diskriminerar kvalifikationer? För att om du kommer med diplom från Ryssland, kommer du med diplom från Kanada, kanske visa vad du kan. Är det inte så det ser ut? Bör vi inte ändra på det istället och faktiskt öppna upp vår arbetsmarknad? Och jag tycker mycket om det här förslaget med låglönejobb, för då kommer vi få fler in på arbetsmarknaden. Men jag tycker också vi måste också tänka på arbetsgivaravgiften. Den är ganska hög. Vi kanske sänka den så att fler kan komma in på arbetsmarknaden, så fler kan jobba, mindre kan sitta på bidrag, mindre ska sitta på minimumexistens och mindre begår brott. Tack. Jo, jag håller med. Det var väl, ja, absolut. Jo, det är något märkligt med Sverige, för vi ska... Det finns också en attityd i Sverige, ska jag säga, att det är bara vi som klarar av saker. Så att om någon har gått en utbildning i ett annat land, då tycker vi i princip så är det så att man borde gå om utbildningen i Sverige. Och det är otroligt svårt. Jag har ju själv varit utbildningsminister flera år och kämpat mot det här. Och då kommer det någon ingenjör från något land och jag har gått civilingenjörsutbildning i det och det landet. Ja, men då, vem ska då värdera detta om den där utbildningen håller måttet, så att säga? Till sist så blir det ju bara, eller läkare, till sist så är det ju våra egna socialstyrelser och läkare som måste bedöma. Jag kan ju inte bedöma det om den läkarutbildningen håller. Och då blir det lite grann så att svenska universitet har uppfattningen, ja, men det där duger nog inte, utan det är bara om man har gått i Sverige och så ska man då komplettera i det oändliga. Validering kallas det, men ofta så blir det ju att man ska gå om allting. Och det, så jag håller helt med dig och känner stor frustration över det. Så att när det gäller... Detta. Sen så är det då så att när det gäller enkla jobb, så det är, då är det kanske en annan typ av grupper på arbetsmarknaden vi talar om, som har låg utbildning. Där är det är ju verkligen politiskt. Det är Socialdemokraterna och LO som har tvingat bort de jobb. Men vi är själva inte oskyldiga. Alltså ni som är... Ta den offentliga sektorn. Ta sjukvården. Vi hade i Sverige en personalkategori mycket omfattande på våra sjukhus. Den kallades för beträden.
Den avskaffades ju fullständigt då på 90-talet och 80-talet. Vårdbiträden var alltså personer som egentligen inte hade någon speciell utbildning, utan man hade i och för sig en vit rock som alla andra, och sen så man bar matbrickor och man bäddade sängar och allt sånt som man behöver göra på ett sjukhus, men som ju inte kräver 4 års universitetsutbildning. Men, och nu tog vi bort dem, och det var ju också en sån här reform. Nu ska alla ska, ja, det var många saker bakom det. Socialdemokraterna gillade inte att det fanns hierarkier på arbetsplatsen. Alla skulle vara jämlika, alla skulle bära matbrickor. Det är en del, va? Och sen var det en annan del i det. Men vad händer nu då? Jo, nu varje år så är det ju sjuksköterskebrist i Sverige. Jag gissar varför. Jo, därför de som finns måste ju göra massa saker som är långt under deras kvalifikationer. Det är inte säkert att sjuksköterskebristen ska mötas med fler sjuksköterskor. Den kanske ska mötas med fler vårdbiträden i själva verket. Och så kan sjuksköterskorna göra det som de är utbildade för. Så det är ett slags socialdemokratiskt tänkande som har slagit ut enkla jobb i sektor efter sektor i Sverige. Och det vi nu behöver tänka om. Så, det är många som har viftat. Jag tänker att vi tar 2 frågor till. Och sen så får övriga försöka få en chans att ställa frågorna till Jan efteråt helt enkelt. Tack, jag har pratat mycket om integration och den delen, men, och du var inne lite på Cecilia Wikström nyss, och vi har ju en Cecilia till då, och hela det här EU-arbetet känns ju som att det har liksom gått i, det är väldigt komplicerat just nu och gått i stå, och belgiskt delstatsparlament som havererar en hel handelsförhandling och så vidare. Kan du ge lite in, hur kan man komma vidare med hela EU-arbetet? För det känns väldigt tröstlöst just nu med att allt går fel på något vis. Va? Och vi är ju liksom starkt engagerade för EU-arbetets fortsättning och mer integration på den nivån. Men det känns väldigt trögt just nu tyvärr. Ja, jag håller med om det, och din beskrivning alltså, och att varför det är en del i det här högerextrema och vänsterextrema att man ska skälla på alla institutioner. Man skäller på, jag vet inte om det är korrekt sätt, politikerföraktet i största allmänhet ökar, det vet jag inte, men delvis är det det som ligger bakom det här med Donald Trump, delvis är det bakom, ligger bakom att britterna vill gå ur och så. Och det har att göra med, menar jag till sist, detta att våra samhällen har inte levererat människor vill, nämligen ekonomisk utveckling. Det har varit lågkonjunktur i 8 år, terrorism och massa problem med flyktingvågor och grejer. Och så känner människor besvikelse och så blir man emot det här med, ja, och man sluter sig till det nationella, det som är tryggt på här hemma, och man är, det som är utanför är oroligt. Och anti-EU-stämningarna, menar jag, det är en del av detta. Varför? Då tror jag att slutsatsen av detta, och det var, den kommer inte vara populär, men jag tror så här. Varför är det så att det finns EU-kritik? Ja, då säger en del, så det beror på att EU bestämmer för mycket, säger en del. Ja, men jag skulle säga delvis tvärtom, om man sticker ut hakan. EU har inte lyckats lösa den ekonomiska krisen. Varför då? Jo, därför att det sitter massa länder och blockerar hela tiden. Alltså, vi skulle kunna gemensamt lösa det om EU hade lite mer muskler. Men då sitter Grekland och Spanien och kör några egna race och försabbar det hela, va? Egentligen skulle EU behöva ta dem i örat, alltså lite mera makt åt EU. Flyktingkrisen går inte, Ungern sitter där och säger nej, vi ska inte ta emot en enda flykting. Jag frågade den ungerske finansministern, jag mötte honom. Kan ni tänka er då att ta emot, att vi har kvoter i Europa för hur många flyktingar varje land ändå ska behöva ta när det kommer många? Och det är ju den lösning vi andra jobbar med, och det säger, ja, vi vill gärna ha en kvot, den ska vara 0, säger han då, va? Och det är liksom, EU skulle behöva köra över Ungern. Men det, ja, så jag menar att ska vi, och människors kritik mot EU beror i grunden inte på att EU bestämmer för mycket. Människors kritik mot EU beror på att EU har levererat för lite. Och ska EU leverera mer, så måste vi vara beredda att också fatta mer gemensamma beslut. Och de stora, då råkar det vara så, de stora utmaningarna vi står inför, de är internationella. Flyktingkrisen, ekonomiska krisen, klimatet, terrorismen och Putin. Inget av detta kan var och en lösa själv. Vi är 40 länder i Europa. Om vi kör varsitt eget race så är det kört. Vi måste samarbeta mer. Och detta är vår uppgift att förklara och berätta för dem nu som tror att lösningen är att varje land ska sköta sig själv. Europa har gång på gång i historien gått den vägen att man sluter sig nationalistiskt och nationellt och struntar i de andra. Och det har slutat i katastrof varje gång.
Och vi ska inte göra om det misstaget. Vi behöver samarbeta mer. Sen kan man vara kritisk mot mycket som EU håller på med, jordbrukspolitik och annat. Men det är inte ett argument för att avskaffa EU. Vi ska samarbeta mer, men samarbeta om rätt saker. Hej, mitt namn är Savanna Bergström. Jag jobbar på TRIS, Tjejers rätt i samhället, en ideell organisation som jobbar mot hedersförtryck och våld, både akut och förebyggande. Tack Jan, jättebra. Håller med dig med nästan allt du säger. Men jag skulle jättegärna vilja tillägga, när du pratar om normer och värderingar, och vi ska absolut inte acceptera det, och det är jag helt med om. Men du pratar väldigt mycket om personer som vi tar emot nu och har tagit emot de senaste åren. Jag möter över 250 ungdomar varje vecka. Och det här är ungdomar som är födda i Sverige men har en annan etnisk bakgrund. Antingen har man en pappa eller en förälder som är födda utomlands, eller två föräldrar som är födda utomlands. Men dessa ungdomar, de kan ingenting om barnkonventionen, svensk lagstiftning, eller känner sig väldigt, väldigt utanför majoritetssamhället. Så jag tror på att om vi ska överhuvudtaget börja integrera människor som vi tar in i Sverige, så måste vi börja integrera människor som bor och är födda i Sverige. Och jag tycker att Liberalerna ska satsa ännu mer att börja på förskolenivå och ta in hedersförtryck och våld på förskolenivå. Du har helt rätt, och jag funderar på varför är det så. Ni hade ju Uppsala, vi hade ju mordet på Fadime för 15 år sedan snart. Det var första gången jag överhuvudtaget hörde ordet hederskultur. Jag hade inte hört det förut. Och det, så är det med de flesta av oss som är uppvuxna här. Det här är något nytt för oss. Vi har liksom inte aldrig varit med om det här förut. Och det är klart att mannen bestämde över kvinnan. Så var det någon gång, det har vi läst i historieböckerna, att så var det här också förr. Men att det plötsligt skulle vara så här igen, det är ju inget som vi... Ja, vanliga svenskar har liksom ingen aning, har inte förstått, och de flesta vet fortfarande inte, va? Nu har vi några av oss som, jag har försökt lära mig rätt mycket sista åren. Hederskultur är ju förresten ett väldigt märkligt ord. Det kännetecknas ju varken av heder eller kultur det här, utan det är ju något förtryck det handlar om. Många i de här utsatta områdena, då ska jag säga att Gottsunda är inte bland de värsta i Sverige. Vi har områden som är mycket större utmaningar. Jag var i Vivalla i Örebro. Örebro är ju en mindre stad än Uppsala, men Vivalla där. Ja, där är mycket omfattande problem med detta. Och överhuvudtaget en väldig radikalisering. Där radikaliseringen sker runt... Det sker runt moskén och runt de två islamiska friskolorna som finns i området. Det är nu 30-tal personer från Örebro som slåss för IS i Syrien, och kommer alla från det här området, har alla rekryterats i den här extremistiska miljön. Och vi i Sverige, men alla är välkomna hit, men vi har liksom inte funderat över vad det här innebär för vårt samhälle. Och nu vaknar vi upp och måste göra det. Och jag menar, svaret är inte att stänga Sverige, men svaret är att nu ta itu med dessa utmaningar. Och gärna i förskolan och i skolan och för unga flickor. Unga pojkar måste ju, det är ju de som är, de här pojkarna som sänds ut för att förtrycka flickorna, så de måste vi också påverka. Så det är ett stort arbete. Socialtjänsten måste lära sig, polisen måste lära sig att se detta. När alla blir misshandlad, så är det inte bara vilken misshandel som helst. Det är en del i ett ganska omfattande förtryck som finns i vissa grupper, och brottet måste bedömas utifrån det. Så det är en lång rad åtgärder vi måste göra, där det sker ett uppvaknande successivt och där vi inte får tiga om. Jag skulle säga att det finns ett skäl till att vi har talat lite om det. Och det har för lite. Och det har att göra med det här debattklimatet jag pratade om tidigare. För om man tar upp och pratar om det, så är det så lätt att tala om att man är rasist för att man tar upp det. Men vi kan inte göra det. Detta måste upp. Därför annars så kommer vi verkligen att skapa grogrund för främlingsfientlighet. Om vi som nu tycker att Sverige ska vara ett humant land, att vi inte ser detta och tar tag i detta. Så, vi sätter punkt där. Tack så mycket. Jan, nu ska vi lämna över ordet till vår länsförbundsordförande Malin.
Ja, och jag vill bara jättekort säga stort tack till Jan som har tagit sig tid att vara här och besökt Uppsala hela eftermiddagen och många olika delar. Och sen ta sig tiden att vara på ett sånt här publikmöte och träffa dels medlemmar och andra som har tagit sig tiden att komma hit. Jätteroligt att se så många medlemmar och andra här. Vi kommer ha fler såna här grejer. Vi försöker tänka lite nytt och tänka lite utanför den normala som vi brukar göra som politiker. Så att jag hoppas att ni kommer ta tillfället i akt och komma på fler saker som vi gör både under hösten och till våren. Så välkomna tillbaka och träffa oss liberaler. Tack och tack Jan.